med er, tror jag. Ja, hej! Ja, hej, nu. Nu är jag på läger tillsammans med min lägerkompis. Jag var på läger typ nästan en hel vecka. Det är lördag idag. Och det har varit så skönt. Nu är vi ute på en promenad. Så jag går från gården. Alltså det var så skönt. Vi har haft vattenkrig. Vi har badat. Vi har solat. Jag har inte solat, men vi har haft så kul. Och jag tänkte, nej, ni får följa med mig idag och imorgon. Och imorgon kommer min mamma och hämta mig. Mig och ett babbehus som jag byggt här på läget i några dagar. Några veckor. Vad det nu är. Vi har byggt på det väldigt länge. Ja, men ja, ni får följa med helt enkelt. De här dagarna. Hej, hej. Varit på promenad och sen har vi ätit. Jag filmade inte det för jag var så hungrig och nu är jag tillbaka på mitt rum. Jag ska se vad jag ska göra. Hej! Som såg med en oroliga blick tittar upp på mig. Vad är det, Brann? Frågade hon. Hej. Hej, det är nästa dag. Vi hade lite disco igår med musik. Och roliga saker. Jag spelade lite badminton. Men jag kunde inte filma det eftersom alla deltagare var där. Och man får inte filma hur man vill då. Eller, ja. Man får inte filma personer som inte vill bli filmade. Liksom. Vilket är en bra regel. Jag måste stänga av. Ja, men vi hade lite disco igår. Eftersom det var sista hela dagen. Och sen, ja, sen gick jag och la mig. Nu har jag ätit frukost. Och nu ska jag packa lite på mitt rum och så, för min mamma kommer att hämta mig tidigt. Vi ska ta hem babbehuset som jag har byggt. Ja, jag jobbar på babbehuset bra tag och nu måste det hem, så hon kommer att hämta mig tidigt därför. Ja, men häng med.
till gården och hämtat mig. Vi har lastat upp dockhuset på taket här. Det är därför vi har spännremmar. Och vi har tagit ett bad och ätit lite mat. Och nu ska vi åka hem. Hej. Hej, nu har vi kommit hem. Efter att ha suttit i en varm bil i flera timmar helt enkelt. Eller typ 2 timmar i alla fall. Vi har tagit lite kaffe och så. Och jag har tagit det lugnt. Babyhuset är på taket. Vi tänkte ta ner det sen. Hej. Hej. Hej, det är nästa dag och det är skitvarmt. Jag har inte bloggat något den här dagen och nu är klockan över 2. Grejen är att jag bara fixat både idag och igår. Vi har bärt ner det här babyhuset från vad heter bilen. Och lagt en presenning över det. Och ja, nu håller vi på här med trappan igen som ni har sett i några bloggar. Vi har målat det här. Gjorde vi igår. Måla röd och vitt och gud, det är så varmt. Nu håller vi på och ska måla trappan. Ja. Jag har fixat den i källaren och jag tänkte blogga idag, men ändå så var det inte riktigt planerat. Men ja, ni får följa med mig idag också, sen avslutar jag nu bloggen. Hej! Mamma i bilen för att vi ska handla lite middag och sånt. Och ja, det regnar där men är lite ute. Så vi ses. Hej. Thank you.
dag. Jag var ute på en liten tur med katterna som ni såg. Och sen åt jag middag. Och, ja, sen somnade jag typ. Och nu är det dags att avsluta bloggen. Jag får säga tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar den här bloggen. Tryck gärna tummen upp då. Eller skriv en kommentar om ni kan eller så. Så ses vi. Hej.